Hej! Nu har du addera, subtrahera och multiplicera polynom, så nu är det dags för division av polynom. Jag kommer att visa två olika sätt hur du kan göra det här. Du väljer själv vilket sätt som du tycker att passar dig själv bättre. Det första sättet är att vi varje term i täljaren så ska divideras med det som står i nämnaren. Och för att lättast vara säker på att man verkligen kommer ihåg att göra det, så lönar det sig att skriva det här extra mellansteget så att man får det gjort. Det vill säga att vi tar skriva skilt varje term från täljaren och dividerar med det som står i nämnaren. Det vill säga 8x upphöjt till 4 ska divideras med 2x i kvadrat. Sen tecknet kommer från det som tecken som står här mellan termerna, så minus 2x upphöjt till 3 dividerat med 2x i kvadrat. Och sen plus 4x i kvadrat dividerat med 2x i kvadrat. Och sen är det att utföra varje division enskilt för sig. Och de här reglerna gäller ju precis samma regler nu som de gjorde riktigt i början när vi höll på med potensregler. Det vill säga täljarens exponent minus nämnarens exponent och så vidare. Det vill säga 8 dividerat med 2. Det blir 4. Man kan antingen dra de här sträckorna över och skriva att det blir en 4 kvar där uppe, eller så skriver man direkt i svaret vad man får. Och så har jag 4 stycken x i täljaren, 2 stycken i nämnaren, så båda de där 2 bort därifrån med 2 därifrån, så då får jag ju kvar 2 stycken x i täljaren. Så 4x i kvadrat blir första termen. Över andra termen, 2:orna, 2 delat med 2 är 1, så de tar ut varandra. 3x härifrån, då tar jag och förkortar bort 2x från nämnaren och 2x från täljaren, så kvar blir bara 1x i täljaren, så minus x. Sista termen, 4 dividerat med 2, det är 2. Och x i kvadrat dividerat med x i kvadrat är 1, det vill säga inget x efteråt. Så där har jag utfört divisionen. Det här är alltså det ena sättet, som alltid är säkert. Det andra sättet, som jag skulle rekommendera för dig som ska till gymnasiet, i synnerhet till långa matematiken, att du tränar redan nu på det här. Och det här gäller det alltså att faktorisera, det vill säga att bryta ut gemensamma faktorer från täljaren. Titta, vad finns det i varje term här som du ska kunna plocka ut? Det finns en 2 ingömd i varje, som man kan plocka en 2 ut framför. Här finns 4x, där finns 3x, där finns 2x. Det som är gemensamt för alla som jag kan plocka ut framför parentesen och göra till en faktor är alltså x i kvadrat. Det här är alltså gemensamt i varenda sten term. Då sätter jag parentes alltså och tittar att vad har jag multiplicerat 2x i kvadrat med för att få 8x upphöjt till 4? Jo, med 4x i kvadrat. Man kan kontrollera alltså efteråt att det stämmer. Multiplicera 2x i kvadrat med 4x i kvadrat. Då ska du få 8x upphöjt till 4. Sen tecknar minus. 2:an har jag plockat bort därifrån. 2x har jag plockat bort framför. Kvar blir bara 1x. Och den sista termen. Plus. Jag plockar bort en 2 härifrån, så kvar är alltså en 2. Och jag plockar bort x i kvadrat. Alltså inga x termer kvar. Där är parentesen slut. Och dividerat med 2x i kvadrat. Kom ihåg att du får förkorta faktorer. Nu har jag ju det här, är det här en faktor, 2x i kvadrat, och det här är den andra faktorn. Så de här faktorerna kan jag förkorta med varandra. Men termer så ska du inte tafsa på. Så tafsa inte på termer, men faktorer får förkortas. Här är det de här alla termer, men nu när man skriver dem som enskilda divisioner så då är det ju fråga om faktorer. Så här får man då alltså gå och förkorta. Så nu förkortar jag bort 2x i kvadrat, dividerat med 2x i kvadrat, det är 1. Alltså, här har jag svaret. 4x i kvadrat minus x plus 2. Två olika metoder kommer fram till samma svar. Så välj den som du tycker att passar dig bäst.